Jag kom fram till ett stup och hoppade rakt ut. Du hoppade ut för ett stup? Det var 30 meter och vatten nedanför. Och polisen tog mig där ner. Hur kände du dig efter att du skjutit mot Helene? Jag tror jag aldrig kan förlåta mig för det som hände. Varför? Varför tror du att du gick över gränsen från början? Har du ett körkort att visa mig? Du har kört 98 km i timmen på en 70-väg. Jag får be dig att stiga ur och blåsa lite luft här. Ja, så tar du ett djupt andetag och blåser. Joakim Vanås. Ja, du är ute i friheten igen. Nej, Vanås. Nej, var det inte du som sköt din egen flickvän för några år sedan? Ja, men det där är länge sedan. Ja, just det. Det är ju du. Sköt alltså din egen flickvän. Ja, men det var ett vådaskott. Det var ett stort misstag, okej? Okay? Ett misstag? Jag hoppas du håller dig ifrån sånt i framtiden. Det är klart det gör. Jag avtjänar mitt straff, eller hur? Du har ju inte ens skattemärke på bilen. Nej, den är helt ny. Ja, var har du fått pengar ifrån att köpa den där då? Mm, du har inte vapen eller narkotika i bilen. Men jag har ju lagt ner allt det där. Men det är inte länge sedan du kom ut. Det är ett tag sedan nu. Kan jag få mitt körkort? Kan jag få mitt körkort? Nu, ta det lugnt nu. Glasen. Glasen för fan. Visa nu vad du tränat på. Visa vad du går för. Kom igen! Tillbaka! Backa tillbaka!
backa! Hej Joakim. Nu är jag beredd att berätta precis allt som hände. Bra. Du dömdes till 10 års fängelsestraff för att du har misstag sköt ihjäl din flickvän under en uppgörelse med kriminella. Innan dess uppvuxen i Rågsved med ensamstående mamma, sociala myndigheter, droger, behandlingshem, ungdomsvårdsanstalt och ja, hela registret. Du har inte berättat för någon om tiden i fängelset. 10 år. Det är en lång tid. Till dig igår. Eller till mig rättare sagt, från de jävla plitarna. Han kan ju inte läsa svenska, för fan. Jävla förståndshandikappade idioterna. Hej. Nej men tjena Roger. Hur är det? Jo då, det är okej. Okay. Just det, jag har lagt in den här ansökan nu. Mm-hmm. Se om han kommer igen. Mm. Gäller ju att komma ut först, eller hur? Kommer du i eftermiddag? Ja. Hjälper du mig? Mm. Jag ser till på avdelningen sen. Fint. Hej då. Herr Jesus bröt brödet med sina lärjungar. Och det är ju faktiskt den yttersta symbolen för att vi alla hör ihop. Och är en kropp. Och att vi alla är lika inför Gud. Till dig som har bett om syndernas förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, dina synder är dig förlåtna. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgiven. Kristi kropp för dig utgiven.
Kristi blod. Kristi kropp för dig utgiven. Leo, vad säger du? Ja, jag vet inte. Jag sitter här och lyssnar och... Jag överser inte Elias Bergs predikan, men jag har i alla fall en stark gudstro. Och jag tror på kärleken och jag tror på Gud. Det gör jag. Och det gör också att jag vågar... Eller jag törs sitta här med er och liksom bara lyssna, va? Utan att hugga in, liksom. Utan, ja, jag känner mig rätt trygg i det jag har. Men jag vet att det går att förändra sig. Andersson. Mm. Fritagning på Kumla. Ja, vänta, ett ögonblick. De har plockat ut Joakim Vanås. Va? Vanås? Ja. Är det inte det där svin som sköt sin egen tjej? Tyst. Okej, två maskerade män har under pistol och bombhot fritagit Joakim Vanås. Ja. Flyktbilen är en vit Mitsubishi. Registreringsnumret Petter... Zeta Martin 104. Rapporterad stulen för 2 dagar sedan. Okej, tack så mycket. Ja, ni hörde allihopa. Det är bara att sätta igång och jobba det. Det är en rymning till. Jag behöver din hjälp, annars skulle jag inte ha gjort det här. Och fan, jag trodde jag gjorde dig en tjänst. Vad vill du ha min hjälp till? Grejen är att medan du har suttit och haft gruppterapi på allt så har jag haft ett helvete här ute. Allting har blivit knas. Jag har skulder, jag har skitjävla mycket skulder. Jag är skyldig Soran och juggarna 250 jävla tusen. Om inte jag betalar dem, då kommer de att döda mig, fattar du det? Det är ingen lek. De kommer ta livet av mig. Var har du fått skulderna ifrån? Alltså hon höll på
Hon höll på med rökheroin. Jag visste inte det från början. Hade jag vetat det hade jag naturligtvis inte hängt med henne. Det vet du lika bra som jag. Men hon frågade om jag inte ville pröva. Och... jag var fan, jag var dum, okej? Okay? Jag var dum. Jag behöver din hjälp. Behöver du höra något mer? Va? Det här är allvar. Jag har fått värsta jobbet. Jag har fått värsta jävla jobbet, men jag vet inte hur man gör. Jag behöver din hjälp, det är därför. Det är du som kan det här, eller hur? Anta, vi ska bara in i en bank på dagtid. Som man säger, det är du som kan det, vi behöver din hjälp. Jag har fått ett tips. Jag har fått ett tips. Och vi kan greja det här om vi är tre. Banken i Sollentuna centrum. Det finns inga bibbor inne i valvet. Det vet vi redan. Vi behöver bara ta oss in där. Sen är det rena jävla julafton. Kom igen. Det här är allvar. Det är lugnt. Vi skulle aldrig svika varandra. Jag kommer döda mig. Ni skulle ställa upp för varann. Du, Rej och Matte. Vad den gällde? Vi hade svurit på att göra det. Och leva som bröder. Vi skulle dela på allt. Vad hände innan ert brödraskap då? Jag är inte ens säker på att den här skiten kommer i rätt ordning nu. Finns det någonting som du ångrar? Förutom det som hände Helen? Lyssna nu. Du fyller mig in i banken 20 minuter innan stängningsdags. Nu drar vi därifrån. Det är enkelt. Bryter upp de här jävla bankfacken. Och så drar vi. Jag sitter utanför och väntar hela tiden. Har polisradion på. Och så fort ni ringer med mobilen. Kör fram. Hämtar upp er. Sen stick. Ja. Det är lugnt. Det kommer att funka det här. Lita på mig. Här är information om Vanås och möjliga kopplingar och adresser till andra kriminella i hans omgivning. Kan du kolla upp det? Ja, absolut. Jag förstår inte varför vi ska låsa in dem om de ändå bara rymmer hela tiden. Ja, men nu har de gjort det och nu måste vi se till att få dem tillbaka. Det är någonting som inte stämmer med det här. Nej, det känner jag också. Jag tror svenska fängelser fått för liten kissblåsa. Jag skulle vilja titta i mitt bankfack, ja. Tack.
Hallå? Ja, det är jag. Det är lugnt då? Flyktbilen, allting är lugnt här. Varsågod. Det är som en jävla julkalender. Och alla de där luckorna liksom. Har du någon där kärringen som inte fick lån på banken? Köp en jävla torsk och stoppa in den här. Det där har man alltid drömt om. Tänk dig själv och gå där nere. Och garva för sig själv. Vi skulle ju bara råna en liten bank. För då skulle Matte kunna betala sin skuld till Soran, så skulle alla problem vara ur världen. Trodde du verkligen det? Kom hit! Öppna vandet! Öppna vandet!
ligger nedgrävt där bort. Vi fixar det. Du fixar det nu. Det blir lite mycket springa efter det här. Springa på porrklubben. Åka till Kuba. Ligga jävligt avslappnad med en pina colada i näven. Jävligt avslappnad. Jag kan inte fatta, för en vecka sedan hjälpte jag till med nattvarden. Nu sitter jag. Jag skulle aldrig ha följt med. Nattvarden. Ja, det blir en annan sorts nattvarden. Oj, vilken HD jag ska köpa. Gul, va? Gul? Ja. Nej. Svart. Jag fattar inte hur Johanna kunde sticka. Det är många som drar när man åker in. Jag har inte hört någonting av honom. Nej. Men det är hela tiden. Ingenting. Hennes morsa bytte telefonnummer. Fick mitt kort från Spanien. Ja. Det är sånt man vill halva sitt, eller? Det vill jag inte ut från väggen. Det är större taskigt. Ja, det var det där kortet med hon som hade de där stora brösten, var det inte? Nej, det var på Frankrike. Du brukar ju skicka sådana kort. Rio de Janeiro som man får stora bröst. Det du ska göra för att betala dina skulder till Sora. Yes, om man inte hittar flyttbilen. Jävla amatör. Vad fan var det där? Gå bort från fönstret, Matte. Jag tycker jag hörde någonting. Vi glömde att bränna lite från banken. Bränn de här ute sen. Fy fan. Jag gör sådana som vill. De får ta på pengar. Till bostad. Ja? Jo, vi går in på banken och hämtar pengarna. Vad är det som luktar? Jag brände pappren som du sa. Inne? Men det är inte inomhus, det fattar du väl själv? Jag tyckte du sa bränn de här. Bränn de här, tyckte han sa. Dra ut härifrån istället. Jag fixar det här. Stick härifrån! Bränn de här. Bränn de här, tyckte han sa. Bränn de här. Vi
identifierar potentiella gömställen för Joakim Wanås. Och då har vi först en kille som heter Mattias Karlsson. Han har en koppling till Wanås på det sättet att de har suttit på samma fängelse. Här har vi Johanna Lind, 26 år. Och hon är före detta flickvän till Wanås. Hon har en dom på sig för narkotikabrott. Och numera så jobbar hon på SÖS. Oj då. Jag var försiktig med medicinskåpet. Vem tar den här? Jag kan ta. Kolla om han skulle försöka kontakta henne. Mm, men det finns ett tredje litet mögel också. Ja, du tänker på Wanås gamle kompis. Ray Lopez. Lopez. Ja, den fan skulle man vilja sätta dit. Ja, det är bara en tidsfråga, tro mig. Hörre, enligt uppgift så har Wanås inte känt till den här fritagningen. Inte så trovärdiga vittnesuppgifter, va? Vem litar på interner på Kumla? Det är en bedömning som har gjorts av fängelseprästen där. Ja, men det var ju förhoppningsfullt. Ja, jag litar på den här personen. Han gör ett mycket bra jobb med internerna där. Det är ju så att så länge det finns hopp så vill man ju att det hoppet ska behållas, eller hur? Snälla, för någon som Joakim Wanås. För vem som helst. Att du klarade intelligenstestet på polishögskolan är ju inte riktigt under. Ja, jag klarar i alla fall på första provet. Lite ny information till dina pojkar och flickor. Den vita Mitsubishin som användes vid fritagningen har hittats utbränd vid en kolonilott i Hammarby. Bra. Mm. Bra. Lycka till med det. Tack. Vem tar det? Bra. Okej. Nu har ni hört detta. Sätt igång och jobba. Skyddsväxt. Upp med din jävla as! Snälla, gör det! Bråka inte med dem, hör! Fan! Vad är sådana jävla drägg ska man behöva ta hand om? Upp med din jävla as! Kanske vi kan börja det här förhöret. Det går bra det. Ja. Vad var det som hände i lägenheten egentligen? I Alby, lägenheten i Alby. Ja, det var någon som brände något där inne.
Så du menar att du gick omkring i den där lägenheten och inte såg vad som brändes i badkaret? Är det riktigt? Mm. Och den här rymningen från Kumla, den var ju inte så välplanerad, eller hur? Jag visste ingenting om det. Vänta. Om du hjälper oss, så hjälper vi dig. Ja, det går lite rykten på stan, sådär. Vadå för rykten? Matte. Att Matte är skyldig såran 250 000. Vet jag ingenting om. Nej. Så du menar att gärningsmännen är helt okända för dig? Ja, just det. Vi säger väl så. Men vänta, fanns det inte några vittnesuppgifter från Kumla? Som du, vi har hur mycket uppgifter som helst, så oroa dig inte för det. Vänta. Om du har någonting till oss, så har vi någonting till dig. Men förlåt, vad är det som ni har till oss och vi ska ge er? Ja, det kan vi diskutera. Det kan vi diskutera. Ja, jag förutsätter att vi ska diskutera när jag är närvarande. Nu fick jag in ett samtal här. Kan vi göra ett avbrott där? Det går så bra. Okay. Det var bussigt. Tack ska du ha. Vad fan tror du händer om Soran får tag i Matte, va? Ge oss namnen på de andra. Och vi sätter dit Soran. Ja, Soran är inte känd för att vara den snällaste killen här i stan, eller hur? Och det där såg inte du. Nej. Hörde du vad jag sa? Det där såg inte du. Ja, okej. På söndagspromenad och jag sitter här och väntar på mina pengar. Vad är mina? Vad har du gjort av mina pengar? Jag vill så gärna ha mina pengar. Vad har du dem då? De är borta. Alltså, de är borta, ja. Jag kunde ana det, så du anade. Ja, då får du bli turist nu. Åka till Köpenhamn nu. Och låna 5 kilo så. Din fatt! Jag har ingen. Du åker så där, nu är det bra! Ska du med? Okej. Det skulle jag behöver ett fordon. Jag har inget att åka. Jag åker. Hörru. Ska du ta det då? Ska vi ut härifrån? Ja, hej. Jag söker advokat Martinsson. Jag måste få prata med honom nu. Det skiter jag i! Jag är där om en timme. Okej?
cashen är borta. Och Soran, han kom hem till mig och ville att jag ska åka till Köpenhamn. Han gav mig hela HD för jag ska åka ner till Köpenhamn och hämta 5 kilo. Ja, det är en sak du inte fattar. Jag kommer blåsa skallen den som har tagit våra pengar. Även ditt, Matt. Vad fan säger du? Tror att det är jag? Man vet att dina planer inte går, eller? Va? Du måste hålla ihop nu. Det är vi mot världen. Du kan inte hålla på så här nu. Inte nu. Jävla idiot. Jag sa ju att du skulle snacka med mig först. Snacka med dig? Hur fan ska jag göra det? Du har suttit häktad. Har du glömt det? Hur fan ska jag kunna snacka Lyssna, med dig? Lyssna, jag vill ha mina cash. Förstår du? Pengarna är borta. Har du inte fattat det? Va? Pengarna är borta. Vadå borta? Jag vet inte vad då borta. Jag kommer dit ett stort hål där istället. Någon har snott det. Någon har varit där och tagit allting. Det är ett hål i marken. Det är vad som finns kvar. Var tror ni HD:n kommer ifrån, va? Var tror ni HD:n kommer ifrån? Från Soran, just det! Soran! Vad tror du de kommer göra nu? Ska jag gå dit och grävt upp dem och gjort någon annanstans? Jaha, nu bestämmer lillebror spelregler. Spelreglerna, vi grävde ner dem där tillsammans för att bestämma alla tre att de skulle... Glöm inte bort, Matte! Att det var för din skull. Glöm inte det, broder. Tänka längre! Du fortsatte ändå, trots att läget blev så här. Ett totalt misslyckande. Jag tänkte åka tillbaks, men jag var för djupt indragen. Det tillståndet existerar inte. Och så ville jag träffa Johanna. Johanna? Jag hade inte setts på så länge. Varför drog du in henne i allt det här? Jag var kär i henne.
Johanna! Vad fan gör du här? Hej. Kan inte vi träffas på ett café mitt på dagen och bara snacka igenom vad som hänt? Nej. Anna, vad gör du? Vad jobbar du med? Jag jobbar på SÖS. Som sjuksyster. Du är skön. Nej, jag måste gå nu. Okej. Ta hand om det. Har du kört omkring med min bil? Du vet hur länge sedan jag träffade dig. Du träffade henne på stan, eller vad? Wow. Vad fan var det då? Jag ska träffa Soran på Fonbar ikväll. Det är lugnt. Hon sa till Matte att allt var lugnt. Jag vet att jag har fuckat för. Jag vet. Men det är sista gången. Du kan lita på mig nu. Vi ska träffa honom där. Vi ska snacka. Det är lugnt. Säger jag det så är det så. Lita på mig. Jag skulle aldrig svika er två, vet du. Aldrig. Det här är klart. Vet du vad vi gör då? Då sticker vi till Kuba. Alla tre. Semester. Hur kan du snacka om Kuba nu? Just när något är fel. Fattar du något som är fel? Skumma. Hallå? Vad är det?
Du fattar att du måste klippa den igen, va? Jag tar lite så mår du bättre. Är du inne eller ute? Vi måste ta den där jäveln innan han tar oss. Men Mats kommer klara sig. Eller? Men du vet vad det här handlar om. Jag ligger på sjukhuset. Jag ska fixa den där jäveln. Ja, det är bra. Ge dem kontaktnumret till oss bara och så kan du skicka hem dem sen. Vi får ingen mer ikväll i alla fall. Bra. Kan du köra här i registret och kolla? Det verkar som om Foam Bar har fått besök av Vanås och hans kamrater i natt. Bartenden berättar om att de verkade väldigt stressade. Och de hade inte räknat med skottlossning. Perfekt. Ja, det är bra. Då kör vi en fotokonfrontation med personalen på Phone Bar. Jag tar det. Signalementet passar in på det här svinet. Soran Milers. Han med strippklubbarna. Jajamän. Handlar ju vapen och narkotika. Han har svarta affär överallt. Japp. Ja, det skulle kunna vara Milers. Den riktiga kameleonten här då. Du har inte förändrats någonting. Nej, vi kan inte prata. Okej, var ligger Matte? Matte är död. Hon satt 6 månader på Hinseberg. Hon togs av polisen med amfetamin i handväskan. Men när hon kom ut sålde hon om till sjuksköterska. Det var starkt gjort. Men eftersom hon var dömd så fick inte hon komma och besöka mig. Hon skulle vänta på mig, sa hon, till jag blev fri. Det är väl ingen ursäkt. Vi måste prata. Va? Vadå, tror du att du kan komma hit och så ska allting vara som förut? Anna. Jo, du leker med andra människors liv. Du leker med mitt liv. Men det får du inte göra, för att jag lever ett vanligt liv nu. Vet du hur mycket jag har tänkt på dig? Vet du det? Jag vet hur mycket jag har längtat efter dig. Nej. Vadå, så du har inte längtat efter mig?
go back and right this wrong and give the things I never gave you. När blir du helt fri? I wish I had the strength to just move on. Jag vet inte. I wish you wanted me to save you. Så I could never reach you, never could explain the life and love I try to give you. Now it seems we did it all in vain. And now it seems that I won't live through. You don't know. Hej, det är Johanna. Du, det är bäst att du kommer hit nu. Okej, skynda dig på. Okej. Hej. Tillbaka till anstalt. Det är över nu. Jag fattar inte hur jag kunde vända den jävla krisen, Rögen. Jävla idiot. Roran vill ta oss allihopa. Mattes skull.
mamma vakna. Kom. Jag vill att du klär på dig och tar ditt pass. Nu drar vi härifrån. Jag visste ingenting om den här fritagningen, Roger. Nej, nej. Jag tror det. Okej, nu är du här. Nu går vi tillbaks. Det är det enda rätta, det vet du. Vi går tillbaks tillsammans nu. Kom. Inte nu. Jo, nu. Sen. Jag hjälper dig. Vi går tillbaks tillsammans. Jag måste gå nu. Jag ville bara säga det, okej? Okay? Men... Vad är det du ska göra? Det är så viktigt. Hörde om fritagningen? Var det han, eller? Mm. För fan, Johanna, kom igen. Men du har ju klarat det så bra hittills, eller hur? Va? Jo, visst. Ja. Ja, så det är inte för sent, eller? Vadå? Alltså, ni har redan träffats. Ja, vi har träffats, men för sent är det inte. Det är helt okej. Ja, men vad sa ni då? Vadå? Ja, men vadå? Ska ni ses igen, eller? Nej, det är klart. Vi, det...
Vet du vad, jag behöver bara... Sluta, du sitter och ljuger för mig ju. Johanna, kom igen, jag är din... Lyssna. Har inte du ett jobb att sköta? Det är bra, va? Jo, jag har ett jobb att sköta. Okej. Sluta. Det finns allt du behöver. 44 Magnum. Blåser skallen av en elefant. 357. MP5. Alltså om du behöver hjälp så är det bara att säga till. Men jag ställer upp gratis. Ja men, för gamla tider. Okej. Okay.
Hon har alltid ett val. Det handlar för fan bara om att kunna stå emot. Förstår du vad jag menar? Varför kom du hit? Jag är beredd att åka tillbaks. Det är klart nu. Var är hon nu? Hon väntade på mig efter frigivningen. Det funkade inte mellan oss. Jag behövde tid och hon behövde någon som var bättre än mig. Kunde du släppa henne? Jag har gått över gränsen. Det är för sent för mig. Lägg av nu, Claesson. Glasa för fan. Visa nu vad du tränat på. Okej. Lägg av nu, Glasa. Claesson och Andersson, ni behövs där nere. Två kilometer till. Och körkortet hade rykt. Ta det lugnt i trafiken nu. Okej, tack.
with me.